bra grej. Andra chansen fick man köpa en påse för 25 spänn med lite grejer. Som är helt okej ändå. Va? Du, banan. Jag har ett upp bananen, vill du ha en till? Ja. Okej, vi snor en till banan. Bra. God morgon, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är fredag idag. Det är helg, vi får gäster idag, jättekul. Och jag har börjat morgonen med att åka till BVC. Elsa har vaccinerat sig idag. Och sen passar vi på att handla lite grann. Och nu har Oskar precis åkt iväg och ska köra ner dem till förskolan. Jag håller på och packar upp handlingen. Alltså den här gången, alltså, vi har ju levt så snålt i januari. Så att den här handlingen, riktig lyxhandling faktiskt. Om man ska... Ja, så vi ska äta tacos ikväll. Vi har köpt lite grönsaker till det, lite tacoprylar. Jag har ju börjat äta tacos med skal igen, jag tycker att det är så gott. Speciellt den här Taco Tubes mini, de är jättegoda. Chips och krydda och majs. Och... Sen är vi ute och åker skridskor en del nu, så att då köpte jag lite korv. Mys till kvällen. Keso och kräftbärs. Oskar käkar ju nötter. Och fil och keso, alltså i en och samma skål, och honung varje morgon. Så det går åt massor av nötter. Lite banan, avokado. Oskar äter ju även räksallad på, och det var också en sån här, jag skulle ändå köpa, så fanns det med kort datum, vi ska äta den idag. De äter räksallad på tacosen, så det blev det också, jättekonstigt. Jag tänkte att för idag är det morotskakans dag, så jag ska baka lite morotskaka sen, världens godaste. Lite bröd. Jag ska baka bröd ikväll, så här kalla gästa frallor, så då köpte jag en sån. Lite ketchup, bacon, barnen önskar sig yoghurt, har vi inte ätit på en månad heller, den är riktigt lyxigt här. Fil och den här, nej just det, så köpte jag en sån här andra chansen kasse för 25 spänn. Och här i var det också lite sallad, silverlök, en apelsin. Lite, tänk, de här kan man också ha till tacosen. Vitlök behövde jag. Så det fanns, ja, den har börjat växa dock. Men citron, den här var riktigt illa faktiskt. Den var inte så bra. Champinjoner. Pärllök också. Som också har börjat gro lite grann. Men det är ju inga problem med det. Och en tomat. Det fick jag för 25 kronor också. Jag ska ta och redigera klart bloggen som ska upp på söndag. Eller den som kommer upp i söndags, helt enkelt. Den ska jag redigera klart nu och lägga upp och fixa så allt är klart. Det tar väl några timmar, tänker jag. Sådär. Spara. Så. Nu är jobbdagen slut. Barnen är på väg hem.
Vi får gäster idag och de ska sova i vårt magasin. Så jag ska ut och städa där. Så det är fint och mysigt när de kommer. Jag har varit lite trött. Jag är trött av att sitta vid datorn så många timmar. Så här fint är det här inne. Just det. Här är den här som jag drejade i förra vloggen. Den lossnade. Gud vad bra. Jag har ju sett på videos också nu att man ska sätta skålen så här. Och sen ska man liksom... Men den är nog för torr för det. Jag kanske kan försöka att dreja av botten här. Vågar jag det? Förstör jag min kaktuskruka? Barnen är hemma. Oskar är ute med dem nu. Jag tänkte jag ska fixa lite grann i skafferiet. Vi brukar faktiskt göra så här. När vi har saker vi behöver göra. Alltså, och helst vill vi ju vara tillsammans hela familjen. När vi inte har någonting vi behöver göra liksom. Men när vi har saker vi känner att ja, men det här vill vi göra. Så brukar vi ta liksom en timme var typ. Så att, för att då kan han fokusera på 100% på barnen en timme. Jag kan få det gjort som behöver göras. Eller jag vill göra. Och sen tar jag barnen en timme. Och så kan han göra det han behöver göra. Så då kan man vara med barnen. För annars springer båda runt och så här små piller med grejer till. Och då så blir det bara att barnen springer efter och typ är sura. Så att så brukar vi göra. Det typ funkar jättebra. Så att de är ute nu. Jag ska fixa i skafferiet. Vi har ju inte liksom sett in eller sett någonting. Det var så mörkt där inne. För att vi har ju haft det här utbygget. Jag kan visa en drönarbild från förra vloggen. Det är borta nu. Kommer ni ihåg att man inte såg ut genom halva här förut? För att utbygget var liksom täckt över halva det fönstret. Så här ser det ut nu. Det ser för jävligt ut om jag ska vara ärlig. Alltså det ser det är liksom... Jag skäms när folk åker förbi på den här vägen utanför och ser vårt hus. Och det täckte ju också vårt skafferi. Så att nu... Ser vi ut här också? Nu är det ljust på dagen här inne. Då väntar vi fortfarande på elektriker. De kommer inte den här veckan som planerat. Men här tänkte jag att jag skulle fixa. För att vi har ju inte sett här inne. Det har varit så mörkt. Så vi har liksom bara lagt in grejer. Bara tills vidare så här. Så att jag tänkte att jag skulle gå igenom. Bara lite snabbt här och bara få i ordning lite grann. Få lite fint. Få bort lite skrot. Nej, de kommer om några timmar. Var är Elsa och Svea då? En timme kommer de. Är det? Nej. Var det inte 16.26? 16.26 kommer de. Men här är de då. Var med? Varför är det inte att se? Ja, vi jobbar på mig då. Nu ska vi vara inne då, för då är det lite dumt om de bort. Nu ska vi baka Leilas morotskaka. Det här är den bästa. Den är så himla god. Jag tog hit och nu har jag flyttat färdigt. Vi ska ha ingefära. Kanel. Och kardemumma. Salt och olivolja. Det här.
Va? Nej, jag behöver inte ha den nu. Vad gör ni för bus? Okej. Det är kallt här inne. Måste nästan ha en jacka på er. Hej då. Hej. Nu kommer de. Jag vet dock inte vad som hände med den här. Den har varit jättefluffig. Det är bra. Jag kommer ut sen. Så Elsa. Skål till barnet. Skål, kompisar. Skål, jag får se dig. Nej, vi kan göra det. Hallå, vad ska du? Vad ska du göra framåt? Running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, gotta stay here. Papa! Maria! Papa! Var är pappa? Mamma! Var är pappa? Är pappa där? Jaha, nu är det någonting inte jag visste. Min du har inte berättat för mig, Helene. Är det din pappa? Är det din pappa? Hon har bytt pappa här. Var är din pappa? Var är din pappa, Elsa? Var är din pappa? Vem är det som är under filten? Det är du! Skafferiet, och det har varit så kallt här inne i natt. Vi får se hur det här blir. Ja, vänta lite Elsa. Mamma ska hälla upp degen här så den får tina lite. Elsa. Har du bajs på dig? Ja. Ska vi byta blöja? Nu ligger de lite för tajt dock, men ja. Frukost! Gud, vilken härlig dag. Superfint väder. Nu ska vi på Selma Svep ska på konståkning. Så... Sådär. Så alla hänger på. Nej men gud, hallå, hallå. Vad ska det gå så vilt till? Gud, jag kommer typ inte in. Jag ligger. Men Maria sa det. Jaha. Åh gud. Kommer den inte in? Är bilen för hög för dig? Är det konstigt att jag ska köra? Du får köra bil. Hoppas han bromsar ni, för nu har jag lagt bilen ner för. Har alla satt på sig bältena? Ja! Ja! Och så sjunger vi! Vi har det bra! Vi är bak i bilen! Och vi är om en krock! Du blir då! Och ett helt varv! Och så åker du till röda pricken! Och så vänder du ut till mig! Bra!
God kväll. Gud, hela dagen har gått och vi har bara haft en sån himla mysdag. Alltså först var vi ju sunda på konståkningen. Tänkte vi skulle ta en liten hamburgare till lunch, åkte hem. Har myst i soffan hela dagen. Alltså vi har verkligen inte gjort någonting förutom att bara prata, hänga, mysa, pyssla, kolla på hockey. Nu har grabbarna dragit iväg. Det kommer en vän till oss hit också. De har dragit, ingen aning. Vi tog med sushi hem från Sunne förut också. Alltså vi har bara ätit idag. Så nu har jag varit ute och tagit hand om djuren. Här har vi lite sushi vi plockar hem idag. Maria köpte med sig några fortune cookies. Fortune cookies. Vi tänkte att vi skulle öppna dem. Ska vi stå här? Och jag tänker att man ska öppna en kaka som får vara för ett budskap för hela året, 2023. Och för er som inte vet det så är ju sådana fortune cookies, det är ju en liten lapp i kakan. Ja, som någon har skrivit. Som ska symbolisera ett budskap, någonting. Ja. Alltså jag och Erik köpte varsin sån här förut. Och han bara, jag är jättenyfiken, det ska bli så kul att få ett budskap. Uh-huh. Och så fick han, det stod det så här, du är färgen grön. Och han blev så besviken. Uh-huh. Ja, det stod alltså, du är grön. Okay. Sen så här, han bara, jag ska kunna köpa en till. Så jag köpte en till. Så öppnade den, då var det ingenting. Det var tomt. Alltså han blev så besviken, och då var det tomt. Okej, ja men, oj. Det gjorde det lite. Så här ser de ut. Så knäcker man den liksom. Mm. Men inte så smakar lite vanilj tycker jag. Är du redo? Ja. Oj. Okej, ska jag börja läsa? Mm. Okej, du måste smaka en bit också. Du ser dig verkligen om här i världen. Okej. Okay. Ska jag göra det den här veckan? Ja. Jaha. Men det kan ju vara annat. Det behöver inte vara bara att du så här åker till Sunne liksom. Du läser nyheterna den här veckan kanske. Du ser dig om, ja. Okej, okay. Se på dem minst då. Du ser dig om här i... Okej. Med din personlighet kommer du aldrig att åldras. Ja. Den gillar jag ändå. Inte den här veckan i alla fall. Nej, inte den här veckan. Nej, men det var ju nice. Det kändes ändå kul. Ja. Alltså, jag har haft ganska kul på mitt jobb senaste veckan och skrattat ganska mycket. Mm. Ja. Den var ju fin. Allt du tar dig för kommer att lyckas. Oj, det är typ det bästa man kan. Varför tog jag inte den? Ja, men den kändes ju, alltså okej, okay, så jag kommer inte åldras och jag kommer lyckas. Det här känns ju som att 2023 är mitt år. Okej, på min då. Ha inte allt för höga ambitioner utan ta en paus. Fast det stämmer ju faktiskt lite. Det är ju, det har ju varit lite mycket. Ja. Och höga ribbor och sånt, så jag tänker att det där är väl egentligen... Ja. Väldigt bra. Och så måste man skåla i Pepsi för att det ska gå in. Just det, Pepsi också. Och så ska vi dricka så här. Nästa vecka. Tänk mig. Och det är alldeles som detta om min fortune cookie. Du kommer inte åldras. Nej. Gud vad obehagligt. Men din personlighet. Men din personlighet kommer du aldrig att åldras. Skratta, fick en kaka. Men det här kan ju också vara jätteosäkt. Ja. Men din personlighet kommer du aldrig att åldras. Alltså jag kanske dör till... Alltså jag tänkte ju såhär att jag är så rolig kommer jag inte upplevas gammal. Men det kan ju lika vara att jag kommer dö för att jag inte... Eller för att jag är såhär... Skrattar och sätter i halsen. Eller kör fort med benen och kör... Alltså vad fan. Vad ska jag tänka om man läser på engelska då? Vadå står på engelska? With your personality you will never get old. Ja, fick... Du vill näka dig old. Det var ännu mer dramatiskt. Det var inget bra. Nej, jag tänker ändå tolka det som första gången. Man får tolka det som man vill. Ja, jag tänker sen tolka att jag kommer vara så rolig så jag kommer aldrig uppleva som en gammal kärring.